bra! Vem har tagit min kexchoklad? Vem har tagit min godbit? Vem har tagit min kexchoklad? Det här var inte roligt. Bra! Börja om. Vem har tagit min kexchoklad? Vem har tagit min godbit? Vem har tagit min kexchoklad? Det här var inte roligt. Bra! Lägg av, det är inspelning. Vad då för något? Hej, hej, hemskt mycket hej. Klappa händerna när du är riktigt glad. Klappa händerna när du är riktigt glad. Du kan också glädja andra som på denna jorden vandrar. Klappa händerna när du är riktigt glad. Hej, hej! Jag vill ha blommig falukorv till lunch. Mamma, något annat vill jag inte ha. Såg du mig förut när jag körde runt i min lilla bil? Ja! Nyss så träffade jag en krokodil som körde runt i en bil. Han var en tjock och fet och blåste i trumpet. Men bilen var för trång och svansen var för lång. Jag måste nog köpa mig lite större bil som hela jag får plats i. Nyss så träffade jag en krokodil som körde runt i en bil. Han var en tjock och fet och blåste i trumpet. Men bilen var för trång och svansen var för lång. Så den fick ligga på ett litet flak där bak. Nu gör vi det lite svårare. Nu får ni bara tralla melodin och göra rörelserna till.